Jag vet inte hur många byggen jag har varit på och ska blanda upp murbruk eller betong, men tyvärr inser jag att säckarna har läckt in vatten på grund av otäta förpackningar. Ibland handlar det om enstaka säckar, men ibland om hela pallar. Eller att man kommer ut på landet och inser surt att säckarna man placerade i källaren på hösten inte klart fukten över vintern och därför blir helt obrukbara till vårens projekt. Att säckarna läcker är ett problem både för plånboken och miljön. Till det ska man även lägga till tiden det tar att handla nya säckar och göra sig av med de gamla. Men Finja har löst det här, för Finja har nämligen tagit fram en plastsäck som är slitstark, tålig och fuktsäker. Det här innebär att säcken den klarar av hårda tag utan att få vare sig revor eller hål i sig. Och givetvis släpper den vare sig in fukt eller vatten. En hel pall kan därför stå ut en längre tid utan att täckas och utan att förstöras av väder och vind. Dessutom så kommer man ju spara plats inomhus och minska svinnet. Men plast, tänker ni, är det verkligen miljövänligt? Ja, för förutom det minskade svinnet så är det så att koldioxidutsläppen blir mindre vid tillverkning av den här plastpåsen än den traditionella papppåsen. Den är också av 100% återvinningsbar plast och den är lätt att sortera. Sen är det så att innehållet också får en fördubblad lagringstid i den här påsen. Så att jag skulle vilja säga att plastsäcken, den är bra för ekonomin, den är bra för miljön. Det är en klassisk win-win-situation. Vill ni se fler filmer eller söka mer information, gå in på finja.se.